Ups, god kvalitet. Dejlig vær her, ikke han her? Det er så øyelig streng her, man får 25 minutter. Og kan jeg også at det er heilig andan 25 minutter? Ja? Det er ikke lat. Jeg var i Grønland for noen grad så igjen. Og her var jeg, hva sier jeg? Så spør jeg, jeg skulle så si akkurat lite. Så spør jeg pastoren her, hvordan lenge skal jeg tale? Og svær verbe, da finner du det. Og jeg husker 45 minutter, jeg klarer ikke mer. Men det er hva gløy og ny, da setter vi det. Og da er så 25 minutter av ferien, eller 45 minutter, så... Så jeg sier amen, men de som sa det her nere, 140 eller hvordan jeg, grønlandere, hva skal jeg sette? Er du allerede ferdig? Har du ikke mer? Og de sa det her vi i sånne bøyblom og notesbøkken, og skriver ned. Så jeg helt av frem, han har løtt, då tog mig nu må vara slut. Och så blev jag var fram. Men här kom en annan man fram som han började se över med allt som han hade gjort. Att han är stjål, han är outsick och så vidare. Han fortsätter bara, jag säger bara, stäcka, stäcka. Du är fullt kvalificerad till att motta Jesus. Och han tror stått lite. Han tällde stått lite. Han hej alla synderna som man kunde huxas. Så han var klar till att mottaga Jesus. Ja. Och vi bad för han. Och vad ska det första han säger där han lugg som kom för sig? Det här må min kone också uppleva. Min kone må också möta Jesus. Och jag huxar om jag. Han var bara en klar till att vara evangelist. Och först och främst fick konan till sig. Det är synd siarna va? Och att han hej hade här och så hjärsta. Men som sagt så var det heliga andan skulle ta sig om. Och får jag heter Ricka. Så läs. Så. Heliga andan på 25 minuter. Det var fantastiskt vi är klara till det. Och det klarar jag inte. Men också tänk om Jesus. Jag kan gott säga att jag kan inte få något Jesus. Och så han, hur han sätter sig vid synen med och gör sig lojk med. Lömmes vid korsta konan är, hon är här så jag kan säga det. Vi har haft en syndighetan diskussion. Är det några giftfolk inne som har haft hejtan diskussion vid konan? Onkel, ja, onkel, ja. Nygift, han långt haft hejta. Ikke sånn her? Ok, det er flere som nok så ærlige i kveld. Åh, en eller tre. Ja, oi. Han har 4-5 fingre oppe her slett. Hejta diskusjon med kona. Og så bruker hun sånn mått mer, altså. Ordentlig så hård. Hva skal hun si? Et hisselatje til at du er født i går. Og så vi kvart flønner bare, vi kvart citerer jo i Bibelen og sier, Jesus sier, åndsjene går uten egen god. Og jeg tenker, ut og han sier det her, så setter han seg på synen til, tror du vei godt du ikke går. Altså, vi tar det ut, la. Vi vet ikke går. Vi vet det. Og Jesus setter seg på synen åkken og sier, iskong er gaur, og vita hu a skrutja fra husetegjen i haun. Hva er hu a skrutja? Jesus er gaur, da. Er ikke hu a sier det? Er hu a sier det? Jesus er gaur. Er hu a sier det? Jesus er gaur. Og det er så leisende i Bibelen at vi kvart
så hessa tru einheiten som vi kommer att synda inne på i kvöld. Fejen, son och helig antan. Det är lite kvinn annan upp. Här söker vi Jesus lite god upp. Han säger, ängen är god utan god, utan fejen. Och då Jesus vet upp till Jordan så. Så ropa god i himlen. Himmelen rummer skrattna. Det var rivet sönder och man ser bara inte in i himmelen. Huxa till kontär. Ja? Allt det här som före och kunde göra sucha god och allt den andra livet var knappt lite tid väck. Och Jesus ser bara inte upp i himmelen ständ. Och här roa kvälljåa hette sonemån som jag har tockat till. Hette sonemån. Hette. Alltså det är alldeles stolte papper som säger hette sonemån Jesus. Lustade det honom. Och sättene då Jesus ska presentera helig andan talsmän så säger han ber till er fär fratikan till er ska sända till en talsman helig andan som ska säga allt vid tikkun som jag har sagt vid tikkun minnan i tikkun åter och han ska vara till tikkun i alla äve. Jag minns då jag blev frälst. Jag är som Etna säger henne för ekonan min. Jag var kohajen. Vidare kvar det. Det är en som inte vet näka om Bibeln eller Jesus eller näka som helst. Kohajen. Det är alltid tökna i kvart. Är det alltid så allvarligt? Okej. Okay. Jag lyser inte. Jag var kohajen. Säger Etna, det passar. Jag visste inte. Men ej kvölde, att han ätna har lockat mig till att möta kallade dit. Kvö har du lockat vid i kvöld? Det finns ju onka vid i kvöld. Hvis inte, nästa kvär så tar du onka vid. Det här var min ätna, min fantastiska ätna är att bli lockat vid att möta. Och i sin möten, ta var en som säger mig allt. Allt om mig självan. Jag förstår inte hur sin mäven kunde stå sig i talarstolen. Standa i talarstolen och ta sig in i mitt hjärsta, innerste hjärsta. Jag följde mig totalt avklart. Och vad ska jag fann då? Att hvis det var rätt som han säger. Att Jesus var en verlighet. Hvis det var rätt. Så var mitt liv en total fiasko. Så säger jag. Grunda mitt liv upp på några fullständiga skrift. Och jag minns ett när jag kändes ta och jag ser vid henne gör du mig en kopp av te? Ja. För hem till tog in, gör mig en kopp av te. Och vi får hem till henne och jag säger glöm bara te. Jag ser mig ner i stolen här. Og jeg færger ikke opp i stålen at det fyrer en veit om Jesus er veldig. Og etna sier, du måst bia. Bia? Er du ikke bia, sier jeg. Jeg har alltid bia innan bøen. Men du må bia. Hva skal jeg bia? Og så bær jeg, Jesus, er du veldig? Vis meg det. At jeg har funnet det vanvittig. Vis meg det her. Og ut av skjema så kom nækka ny ive med, som jeg ikke kan forklare annan det er det, men som jeg vet var heilig andan. Og så var han sånn fri, og jeg visste at jeg hei funnet Jesus. Og jeg visste at jeg nu kunne virkelig leva et liv og glemme alt hina planene som jeg hei. Glemme det og begynne nødt. Det var fantastisk. Det var første fer jeg møtte heilig andan. Og jeg visste slest det var heilig andan. Jeg har ikke begrep om byten. Men det løkna var at han tog at han var, så platte jeg at spela billiard hvert frutja kvöld, sætna barst, så får jeg en nægge arbeidsfellet. Vi får ut og spela billiard. Vi vet hva billiard er. Det er sånn kule man spela til ved en pinne.
Och vi får ut här. Och vi fick kvarsorna öl. Då plattade vi det gärna, inte mer. Men det som så hände, det var det att jag knappt blev bevärm vid att det blev tåsa nyläten om kvinnor. Det är ångat att som fyr. Sådana tjejlig vittighet. Och jag följde mig åt ett land. Jag har ju varit i dessa miljön och lunch. Men knappt så upplevde jag här är åt det svär. Jag har svär här. Och jag sätter bara sina ölen fram och får iver och betalte. Och så säger jag, tid är stackaren liknande och säger, jag ska bära ångsten. Jag glömde. Och jag får stäga. Och där kommer de. Det var också friska luft. Och så ringde jag till Lättna och säger, vad ska hända? Vad ska hon säga med mig? Det är heilig andan. Heilig andan, säger kvart här. Då finns heilig andan, vad ska jag säga? Korinther, bland annat Korinther blev ständigt här. Att ha och vi möter Jesus, så får vi heilig andan i oss. Vi får han som ett pant. Det vill säga, ett stämpel. Vi står för upp i matrikelståren och spelar kvar jag hade grundstyrt. Så stände det ditt navn, det stände eisen och i tingbåten. Du äger det grundstyrt. Det är framöst till tog in. Själv har du inte betalt det helt. Du äger bara en liten pasta av dig faktiskt. Du är banken äger mer pasta. Men ditt navn stände här. På samma måte så stände det ditt navn. Och i Guds tingbåk. Du är inskrivet i Lusens bok. Och då finns ju heilig andan ute. Och det var heilig andan ute med som vi var över i dem där så vidtjejt. Och då tänkte jag, wow. Alltså, gode flott in till mer. Det var det fantastiskt. Men knappt visste jag det. Och så, ja, så får jag som vanlig, som ditt öll. Vi får läsa bryten, får bya. Och så är Arne Jack. Men knappt ja. Så säger ett när vi kvar en annan. Här må vara några mer. Här må vara några mer innan gänga möte eller så på öppna bia. Här må vara några mer. Det är nog. Det blir stil. Där vi läser på öppna. Läser alla omtrymme som hände. Vi tar i döven. Det blir stil. Vi sluttar det. Och vi begynner att söka god. Och kom nära och nära in till han. Och begynner att uppleva ting. Som verkligen bröt mig. Och det som verkligen slog i djöken till mig är jag visste att nu har jag utgång till det som kallas Guds rik. Det var en tur i England, en stövne. Och att han har en sån seminar så får jag gånga att det till den hötten som stövne var i. Och med en gång här så hör jag och för första gången vet det är att det var heil annan tåsa med mig. Han säger, du skulle få ankor att bya för det i samband med papet och en dag. Papet och en dag där var 8 år. Jag var 3 år sedan på att ha en tidspunkt. Och det var så längt bort från det som jag tänkte att huxa om att det kunde inte vara själv. Det måste komma och gräsa den ifrån. Och jag får dessa här vinner som vi i England kunde bya för mig. Och så förklarar de papet och en dag allt det här. Och det var fint. Och med att det blev fint. Då upplevde jag att det är rävliga kväll där pappa min dag är hemma vid hus. Och det var så värligt att ta pappa var affären och mamma säger vi måste finna sig farväl igen. Vi bor i Köpenhamn och där kom man folk ut av hemma bina vägen och tar där dig. Ja. Det ligger inte bara hemma. Vi ska in i här kameran pappa la och jag upplevde att kärma med en dag bia fime. Och det är också som kommer i till stansen här som pappa ligger. Och i tog i stante här. Jag suttar där fime medan det är bia. Så hör jag en rött. Jag tror det är hörda. Så hör jag en rött säga. Pappa du innan dig. Jag är pappa du in i himlen. Wow. Trutja för vad det samma sagt. Och det var akkurat som. Wow, alltså det, jag får alltså över 20 kilo lattar. Jag ångrar att vi är så skulda, nej, men alltså jag var bara, alltså.
Det var fantastisk. God pappa min. Hallo, veist du det? God pappa din. Veist du det vel? Dypt inn ui. Du kan komme til han og si pappa, eller hva du vil kalle han for? Hebraisk. Pappa. Appa. Kom og hjelp meg. Og han sendt heilig andre. Jesus sendt heilig andre til tog inn som hjelperen. Han eit hjelperen. Og da jeg kom hjem, og det var så intimt. Nå kan jeg fortelle deg ting om det. Jeg vet ikke, jeg tror ånden i veien for å forstande det der. Det var snettet. Ånden kom for å forstande det som jeg har opplevd. Men jeg visste jo hva det. Og jeg kom hjem og sier etter meg, hva har hendt med det? Nei, jeg vet ikke, det var deilig det vi har. Jo, jeg har akkurat hendt. Fortell, jeg bor. Hvordan mener du hentet dere med meg? Ja, så sier han, du ble en heil. Ah, god tepp. Jeg har jo pentet sammen av mynda hvordan pappa skulle være. Da du misser en pappa da du 8 år, så har du ikke fint mynd. Så du pentet deg sammen. Hvordan skal jeg være som maver? Vi menn som du møter, da må en leikene til timen. Men knappt har jeg god bare sett meg sammen. Og jeg nå. Nu är det han som vi skulle vara. Halleluja! Tryck och tillbaka. Yes! Han har en god eisen till att ha tvinnliv. Hvis du är synte sett samman av emiskum tror jag att du upplever att tänka ditt liv som kanske inte är så gott. Du följer att det synte är sunte skratt. Så han kan god sätta samman. Och vet du vad han kan göra ikväll? Han kan göra ikväll. Och att han har hatt det. Ta fan ju där. Jag kunde höra vad Gud säger. Jag kunde verkligen höra vad Gud säger till den heliga ande. Det var helt otroligt. Det var helt fantastiskt. Och jag hörde. Jag hörde också till in nu. It's like in English. Your heart is aching for more Jesus. And he will give it to you. He will really give it to you. What your heart is aching. It's like pain. And he will really give it to you. I heard that a moment ago. So God bless you. Så lasten kan God tala vi okon om ett sånt fantastiska ting som God vill göra till en liv. God vil eisen hjelpe deg i tjøkken torfri av støv. Vi så en heil andre. Jeg vil en av fyr, hei en av fyr, en tom og heil andre. Det er ikke stort litt. Jeg har alltid hukset. Altså, det er ingen system å operere, det er inne i heil andre. Skjer hål og så, inne i heil andre. Men jeg har en tom og det er bedre ved han gåast. Men jeg skulle skur vid gjerast. Og da visste man ikke ordentlig hvordan vi er det her, man har ikke mett om det vi mynt og alt det her, men hva er det vel i her i Heiland? Og jeg ble slagt noen skor, og tykte jeg alt godt, og annen dag enn etter, så skulle jeg ut i bær, og 2 sykersister var vi med, man har syntes så løsne. Når man er i Heiland, så blir man sånn snettig. Det er sikkert vi er så igjen. Snettig. Men og så kom vi ut til dette bæreværelse, og jeg skulle lige ved at bære, og jeg spiste noget løgn og lærte mig klæde. Så siger der en af sjukkersistvimmen, nu skal jeg sige dig dansk. Vi her på afdelingen har et spørgsmål til dig. Nå siger jeg, hvad spørgsmål kan det være? Ja, altså vi undrer os over, at du skal aldrig have noget smertestillende, du skal aldrig have noget beroligende. Og du går rundt og snakker med de andre patienter, og når du har snakket med dem, så bliver de så rolige. Altså, hvad er det? Hvad er din hemmelighed? Og siger det. Jeg ved ikke, om jeg forstår det, men jeg har en ven, der besøger mig hver dag. Han besøger mig hver dag. Nå, hvem er det? Ham har vi da ikke set. Hvad hedder han? Han hedder Jesus.
Du mener ham der i Bibelen? Han har besøg. Han kan ikke besøge dig. Jo, han har en hellig ånd. Han besøger mig hver dag. Og han opmuntrer mig. Han styrker mig. Men nu har I et problem. Har vi det? Ja, for I sagde lige før, vi her på afdelingen, så bliver jeg nødt til at fortælle dem, hvorfor jeg siger det her. Så det var vidnesbyrd, ikke? Så han, når du er længst nede, du skal igennem en operation, så opmuntrer Gud dig. Han styrker dig. Ja? Og han giver dig mod og frimod. Jeg skal ikke sige, at alle skal undgå beroligende medicin eller så vidt sovemedicin. Men sådan var det bare for mig. Herren var med mig, og hans helligånd var over mig. Så at de der på afdelingen og patienterne var sammen med, de kunne åbenbart se det. Jeg vidste det ikke. Jeg bare snakkede med dem om Jesus. Det er cool, eh? Ja. Og sådan kan vi høre Jesus i vores dagligdag. Jeg kan huske, jeg er ingeniør. Jeg holder fra madonsk. Kunne du sige det, ikke? Okay. Jeg er vestfrøk. Og så... jeg har altid haft det sådan, jeg vil bare gøre ting en af fag. Jeg tror, jeg styrer det samme tve fag. Det skal være spændende. Og så her, jeg skulle gøre en kaj i ångstændene her i følgen, og jeg vil, der skulle være den super bøjligste, super bedste kaj, nærket du i Gjørst i følgen. Der blev rejst. Og men der var, så husker jeg om en teori, som jeg fandt ikke dokumentation for det. Og jeg leiter. Så fandt jeg en tysk doktor i Gjør som omhandlede det her. Og så tog jeg bruke det. Og jeg brugte det. Og så alt blev livet, så skulle være, der skulle tages i brug, og der skulle være hot musik og alt det der, og borgerstjen ringte mig ind. Du får have et år, så jeg blev med. Jo. Tænkte, nu skal jeg rejpe over det, ja. Og så ved jeg inde i bil her, så hører jeg, er sådan irriterende her i landet. Han kan være så forfærdelig irriterende, vi kurs. Så siger han med mig, der klarer du ordentligt godt, hva? Oj, kender du det her? Kender du det her? Der klarer du ordentligt godt. Og jeg tænkte, nej, der klarer jeg ikke godt. Og så vil du lade det fremfor mig, at alt det her, det var ikke min egen værsk. Det var en inspiration som jeg finns for hele andan. Det visste så godt ut hur han säger det. Jeg kom in her, så säger borgarsjön, du kan släppa undan, jeg följer mig så väl. Det passar, jeg följer mig så väl. Kan ikke släppa undan och halda en del? Jo, så man kan det. Hot musik och kaffe. Jag är bara att släppa mig väck och tacka god för hans och en öje. Ja? Men hur ska hela andra plika där växeln säga? Jo, det klarar det ordentligt gott. En äg som känner hata? Ånchen. Ånchen är ju likvöld, eller kvart. Men hela andra kan göra öliga näck i misk. Och nu är det öliga fräckor, det som vi gör nu. Så nu gör jag något som personen i nu spyr, inte vet om. Och som inte själv, bara akkurat från det. Gunvar, du är här inne. Gåa Gunvar, kom fram här. Du tår gott. Gunvar, omkjöta. Ja. Gunvar, jag vill ha en felags förstöj. Och nu tog och framtöj. Passar det? Gunvar, hon var en av er. Jag tänker bara som att döma. Gunvar, vi var en av er samma vid Korsnäck, 15, 20 år nu. Ja, och så var. Och jag rum och så säger jag, vi undervisar om hela antalet som i kväll. Och så säger jag, nu ska vi finna ut vad hela antalet vill göra. Och så hände det över Gunvar, vad hände? Ja, då började jag be för någon öron som var där och jag stod och hukte. Och det är blev namn av hela antalet. Där kan man på imiska matar och för några flänna och imes där och hugga hela tanken och jag hoppas jag kommer att be för mer. Och så kom det och jag ville må in och så fick jag bara sådana känslor som ett täpp la av mig och sådana vibrationer i brödlen kroppen och det var bara så gott. Man kan själv förklara det, man blir bara glad och det följs gott. Och så lade jag mig bara ner och la här och la lantio bara
Det var bara gott. Och jag minns att han hette var i 22 februari 2012. Ja. Och så att han har kvällt det var natt i midnatt så får jag man till ta vi den till tjejen jammer, nu mannen, Johannes. Och var så spänt. Så jag fortalte honom allt. Jag minns när han säger, så här så får äldre inte vakna. Så jag var väldigt spänt. Det var dejligt där jag. Och det var bara gott. Ja. Jag spurgade om åker, vad hände egentligen vet du? Så säger du också fantastiskt gott. Minns du det? Ja. Du säger det här, att det som säger det här, det får här ner. Minns du det? Ja. Det som allt det som säger det här upp, flott och heilig andan här ner. Och i ägnen. Klappa för igång. Så ska det vara. Anche himper. Fantastiskt. Tack för det. Så heilig andan, han är ute där. Och vill du vilja ha? Visst, du har sagt ja till Jesus. Visst du inte har sagt Jesus, så är heilig andan runt om det. Och röjna avviskat. Och kattla av det. Men du har sagt ja till Jesus, så är han här. Och jag har en god anbefaling till honom. Det är att be om mera av heilig andan. Vi har det som människor, vi lekar inte. Alltså med hål och vi, ja. Det är ändå utåt. Vi har bruk för att vi har fyllt av heilig andan. Räcklig liga. Och det är inte spukigt och det är inte kvitsunna fjärs och jäsna. Att det är något som är ordentligt gott. Och vi har fyllt av heilig andan och möter honom. Och nu får vi bruka 30 minuter. På att spela heilig andan hver han vill. Och hvis allt är gått att komma från erva, så hvis man ganska vill sitta eller stanta, kan man vill, vi händerna sitter framme och vänder upp efter och spela god hver hevd ut till mun. Ska vi ta 30 minuter? Slappa heilig av. Och säga heilig andan. Tack för att du är här. Du är kvar enkel och kom, men du är sin runt om och kom. Och du inte att fylla okon, du inte att ge okon inlit och tunna fullkomna vilja för den enkelta och för okon ötla särmans. Det blir en bärheiland du ska komma i och kvän enkelta och visa näka in i framtiden och kvän du inte för dig, för hur du skulle viska och i Jesu namn. Tack av er 30 minuter i fri. Amen. Några som hever det, också som de vill dela, de upplever med en till sitt här. Och som tår det. Annars vill vi säga det här att vi några som inte har förbön, nu är det tonlägg. Lycka gå tonlägg som det är fantastisk. Det gör att det går helt livet, verkligen. Nu kommer jag också. En tår. Man lyckas lite kanske trätt. Inte några som är fäck på att ni minns att det är blunda. Men därför att Karl säger att han minns kvätt i sig tack vare att han stod upp i mig. Att det är yngste då, ja. Vi tänkte till Alfa Sky på en tal, det var en sån period vi upplevde. Eller vi var en ex som tror att det var Meira. Och Karl fortalte mig nu att jag säger, nu vet jag hur det föddes att Gud älskar mig. Så jag tror att jag tror att jag är en efter hela andan och jag vill ha mer och
men med hentan lötan för något chans så jag tar jag följer var god jag vill mest av mig så minne mig själv var jag har så som man kallar en värja i lövnarna som är alltid är vajta god är så jävla värlig och ja, det får komma mig så nu. Tack för faktiskt är det så läsnat som jag fortalte om min gröning i samband med papen min döje så är det värt ett sådant punkt i mitt liv kan jag verkligen visste att god älskar mig kan jag verkligen visste att god var färg i mig kan jag verkligen visste att jag kunde höra vad han säger med mig och så läsnat jag sin gång hon säger att jag är värre i henne liv då hade det hänt det men ikväll kan jag som blev värre i tydligt liv. Det är fantastiskt vet. Det kan bli en värld ut i liv. Du ska ha frumod till att söka förbön att han har. Och kanske betrycka ett eller annat till en av dem som ska be för det. Som du har som ligger inne i här. Du får bara sakta. Men i hästen omkvarmen som god heilig andan ska skapa nu. Med en lovsang ner och långt är här. Guds ande är här, självant är han här. Så är folk att han fyr, är för själv att han fyr här. Så vi fyr vad vi vill att be för det. Det är inte vant av Mitchell. Du är inte på nära måte skäla. Vi får bara välsikna det. Och onkel inne här har haft en bråd, en finger som har troplägat vi. En finger som har bråd den och det är livet. Men du har öle på inne i sin finger. Hur är det? Det är något som... Hvis inte så du är välkommen i här att han har... Okej. Okay. Kom du på fram och sing. Så förbön att han fyr här.